BB Instrument har vi här. Var jag negativ till att den tvåa förra gången jag tittade på den här den 24 januari. Då var vi här borta. Och såg inga tecken som jag sa då på att köparna på väg tillbaka även om det var en lugnare nedgångstakt. Sen fick vi en ett test av den här fallande motståndslinjen som var intakt sedan början på augusti. Nytt test av den här lågpunkten som vi har här nere vid 3,50. Men nu, sen ett par, någon vecka tillbaka, så har vi brutit upp över den här fallande motståndslinjen, den korta och medellånga medelvärdena, och varit upp och testat av området kring 200 dagars glidande medelvärde. Jag har höjt den här från en tvåa till en trea. Och jag tror det är goda förutsättningar för att vi efter en rekyl här kommer komma vidare uppåt. Men en del utmaningar har vi här på ovansidan som vi ska hålla koll på som kan ställa till det lite grann. Men totalt sett så tycker jag att det här är en intressant, ett intressant utseende. Om, även om det då är lite kortsiktigt. Vi har ju dagsmomentum på en hög nivå och en lite negativ minidivergens också. Men totalt sett tycker jag det ser positivt ut.